Saw You Clarities videodagbok, dag nummer 2 på Enterprise Connect i Orlando. Och dagen börjar lite emot sitt slut. Just nu är det kalas i utställningen och man får gå runt och mingla bland alla utställare. Så jag tänkte ta och passa på att prata lite grann om vad jag har hört den här dagen. Så dagen började med att man kör en sån här best of show-grej där man helt enkelt ger ut ett pris till den som är best of Enterprise Connect. Och förra året var det Cisco som tog hem det. I år var det Microsoft med Teams och Intelligent Communication. Jag tycker kanske själv att det fanns andra saker och andra nominerade som var mer spännande, som Plantronics Habitat till exempel, som är ett noise cancelling system för kontorsmiljöer som är ganska innovativt. Det hade kanske varit lite roligare att se sådana saker, men det måste väl finnas någon makt mellan jättarna i den här showen, kan jag tänka mig. I övrigt så handlar ju de här konferenserna väldigt mycket om att få inspiration, så att titta till exempel på utställningen eller kolla på sessioner är ju förstås intressant. Det mest spännande är att plocka upp olika intressanta tillämpningsområden. Så igår fick vi höra om saggiga pommes frites, och idag fick vi höra lite spännande grejer om hur man i Las Vegas haft sensorer eller har installerat sensorer på test i olika vägkorsningar. Och när man identifierar någonting, istället för att sitta och titta på väldigt många övervakningskameror, så försöker man identifiera det här, och det drar automatiskt igång en Spark-konferens. Och därifrån kan man helt enkelt dra in då agenter som i sin tur kan blanda in andra som kan behövas, om man behöver få in utryckningstjänsten eller vad det kan vara för någonting. Så det var en spännande tillämpning. I övrigt så har det varit ett gäng olika keynotes, och Cisco höll sin keynote idag som var ovanligt svag. Jag tyckte de var jättebra förra året när de pratade om Spark och Sparkboard, men i år så föll det väldigt platt, där man körde ett litet misslyckat demo om säkerhet, och man dessutom skulle prata om remote-arbete och vikten av det, och då börja blanda in mötesrum och koppla upp mot ett annat rum som kändes väldigt traditionellt, och jag såg ingenting nytt eller innovativt i den keynoten överhuvudtaget. Slack körde sin första keynote här, och det var en intressant intervju med deras CTO, och även om det sessionen kanske handlade väldigt mycket om att positionera produkten och förklara nyttan av den typen av verktyg, så var det en intressant session i alla fall. Men bäst av de tre idag som höll keynotes var faktiskt Amazon, som pratade om Alexa for Business, som helt enkelt är förlängningen av den traditionella då, eller deras röstassistent Alexa, och att försöka få in den i företagen. Och det finns ju superintressanta saker att göra det. Och hela den här Alexa for Business-initiativet startade faktiskt lite grann på skämt, när man satt i ett mötesrum och försökte joina ett videomöte och misslyckades och höll på att fippla och var sen in i mötet. Så var det någon som skojade och sa: Alexa, start a meeting. Och från det så började man titta på det här. Och apropå just Alexa, start a meeting, så har Polycom gjort en skill som man har nu på trial, där man ska kunna just initiera möten, starta möten och sånt där. Och det kanske inte är superinnovativt, men en häftigt användningsområde för det är ju att idag har vi ett gäng olika typer av mötesrumssystem. För en användare som inte är jätteintresserad så blir det förstås väldigt olika förfarande på olika ställen, men skulle man kunna integrera det här så att oavsett var man kommer så säger man Alexa start a meeting till exempel, så skulle det kunna vara ganska intressant just ur ett användarperspektiv, och framförallt förenkla. När vi byter system och byter leverantörer så kan vi ju ha liksom själva handhavandet klart. I övrigt så finns det mycket annat spännande kring just det här. De andra drog ett exempel om processindustrin till exempel. Om man står vid ett löpande band och monterar en bil till exempel och har liksom händerna fulla med verktyg, men ändå behöver någonting, till exempel höj någonting, sänk någonting, så hade det varit klockrent att kunna använda rösten för att tala om för ett verktyg vad det skulle göra. Så jag tror att det finns mycket saker som vi kommer se med hjälp av de här sakerna framöver, nu när tekniken faktiskt börjar bli väldigt, väldigt bra. Och igår så annonserade faktiskt Polycom att man släpper Alexa inbyggt i Polycom Trio, så att vi helt enkelt får röstassistenten inbyggd i utrustning som faktiskt börjar finnas på kontoren. Det är lite häftigt. I övrigt så har det varit en gäng spännande diskussioner. Imorgon så är det Microsofts tur och köra keynote, och även Facebook, så det ser vi fram emot. Så stort tack för idag och hoppas att vi ses igen imorgon.